Ja, Katarina Hultling, det har nu gått 6 månader sedan du fick diagnosen bröstcancer. Du ser oförskämt pigg och frisk ut. Mm. Tack ska du ha, det säger alla. Och det är väl liksom skenet bedrar lite grann ändå. För nu har jag ju precis gjort färdigt mina cellgiftsbehandlingar. De här 6 omgångarna som har pågått sedan januari. Och nu är ju min kropp ett vrak faktiskt. Alltså så nedbruten som den kan bli. Men nu är det ju andra sidan över då med cellgifterna. Så nu ser jag ett litet ljus i tunneln ändå och hoppas på att det ska gå framåt. Hur mår du egentligen idag då? Ja, alltså jag tycker det är som att man har hällt cement i skelettet. Så är det. Det är tungt, det är trött, det är orörligt. Och jag känner mig väldigt orkeslös. Alltså det är den här fasen under en cancerbehandling när man är så trött att man inte ens kan mana på sig själv att göra någonting. Så att, du har haft väldigt ont i skelettet också. Ja, det är ju en obeskrivlig verk. Alltså jag tycker det är svårt att sätta ord på vad exakt det är. Den liksom flyttar sig i kroppen och som sagt va, den är liksom tung och väldigt tröttsam och man blir så orkeslös att det inte ens går att fundera över om man ska göra någonting. Det är bara att ligga i soffan eller i sängen eller sitta i någon fåtölj. Men nu ser du väl ljuset i tunneln, gör du inte det? Jo, men jag tycker det ändå att det känns som att nu kommer våren förhoppningsvis ordentligt och de här cellgiftsbehandlingarna är över. Och vad väntar nu då? Ja, nu väntar strålningen. Men jag tror ju att jag är en hårdhudad typ så att jag tror att den kommer inte alls att bli så smärtsam som den här cellgiftsbehandlingen har varit. Hur länge ska du strålas? Jag ska strålas varje dag i 3 veckors tid med början i slutet på maj. Och sen kommer det hormonbehandling eller? Just det, sen kommer ju de här antihormonerna då. Eftersom min tumör var östrogenkänslig så tycker ju den att, eller så hoppas man ju på att de här antihormonerna då ska glufsa i sig det som möjligen finns kvar då. Jag vet att när du var med i Skavlan så fick det väldigt stort genomslag. Ja. Berätta. Nej, men det var ju helt makalöst. Alltså det var, jag fick så mycket respons. Både med snigelpost, med e-mail, med via sms och på Facebook och så. Otroligt många som hörde av sig. Och tyckte det var starkt och modigt, vilket ju var härligt och så. Men också som kunde berätta egna historier om. Och som kunde beskriva också hur den här öppenheten hade påverkat dem i positiv riktning. Så jag kände mig verkligen så här, yes! Jag vet att när jag började följa dig i din kamp mot sjukdomen så sa du att du gör det. Du ställer upp i Expressen och berättar för att du vill hjälpa andra människor. Mm. Tycker du att du lyckas med det? Ja, om jag får tro alla de hälsningar och de meddelanden och de brev jag får så gör jag ju det. Och jag har ju hela tiden sagt att om min öppenhet och mitt mod att vara öppen kring det här, om det kan hjälpa en så är jag nöjd. Och det känns ju redan som jag är ju långt mer än hemma i det avseendet. Just nu är det säkert väldigt många kvinnor och män som sitter och tittar på det här tv-inslaget som kanske har fått beskedet att de har fått cancer i någon form eller det kanske är någon släkting eller anhörig. Vad skulle du vilja säga till dem? Jag skulle vilja säga att det klokaste man kan göra är att verkligen se det som ett jobb. Att liksom ta sig an prognosen och sjukdomen och diagnosen och behandlingen med full kraft. Gå in för det ordentligt. Får man inte svar från sjukvården, undrar man någonting, ring och fråga själv. Det finns hur mycket personal och tillgång till kloka åsikter inom sjukvården som helst när man är cancerpatient. Men det är möjligt att man också måste vara lite aktiv själv och våga fråga. Och gör det, våga fråga i god tid.